Framåt kvällen bestämmer sig deltagarna för att anordna en dragshow. Tjejerna stylar en kille var och Rickard, som inte vill bära kvinnokläder, utses till konferencier. Tänk på att din farsa ska söta. Nej. Nej. Lugn nu, skämmen till arslet. Jag har gjort det här förr. Spänn inte rumpan. Jag tror... Hur fan ska jag släppna av? Du kan ha skägg. Anton kommer bli snygg tjej. Ah, fy fan. Jag tror ryssarna gick på anabola när jag simmade. Kom igen, bring it on number one and give me some sugar loving. Woo! Vi vill också ha. Och Anton som representerar hemmaplanet Stockholm. Oh yeah! Kolla låren! Vilka använda låren har! Okej, det var ettan. Stockholmaren Anton Gran. Nummer två kom in på planen. Och här har vi östtysken. Kolla lejonblicken. Han skrämmer alla vilda djur. Han känner sig som hemma här. Yeah, come on and give papa some sugar. Jag känner mig redan kort. Jag tränger skarpen på det här, va? Det ska komma den gina. Jag säger det. Vilken bruda! Från Norge. En äkta viking. Posera. Ge mig lite rumpa. Det är jag. Här kommer den. Stora, starka och före detta kolumbianska mässare i transvisita. Lite militansk. Bestämd av den. Han kan. Oh yeah, come on and give it. Han har en banan. Vart ska han göra om den? Hon är ju som ett djur. Hon. Jävlar. Han har en blomma på grejen. Och en blom. Oj. Den här blir svår, mina grabbar och kvinnor. Oj. Nu kommer finalen. Han tog den ner i munnen och gav den till domaren. Vilken skön brud.